provokation än positiv vitamin. Gör att du kan stoppa lite pulver i maskin. Pulver i maskin, pulver i maskin. Och då syftar vi på den här diskmaskinen som vi ska skaffa till jobbet. Så sudda bort din sura min, Sylvia. För din mamma är säkert jättesöt och fin. På komvux ska hon plugga, jobba och slita. Så att hon aldrig mer behöver gå på stritan. Stritan som ni vet är ett modernare ord för horgåta. Tack så mycket. Tack för det. Ja.